Tomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Altså, de sånne jækla krefter. Du, det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Ja, det ingen far. Det ser ut som den der kontrollerer. Pappa! Herre, herre, herre. De lugn, de lugn. Pappa! It was controlled and then they are... He got so scared that he ran away from the table. Men jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Du kan inte bara mumla. Säg. Jag är rädd att vi ska skilja er! Kom, säg lite om det finns eller du kan...